Ett träd kan inte vara hur krokigt som helst för att bli en rak planka. Krök är idag den vanligaste orsaken till att talltimmer klassas i en sämre kvalitetsklass eller rent av vrakas vid industrin. På den här platsen så prövar vi att fästa på en laserskanner ovanpå skördaren för att se om vi kan se om träden är krokiga redan innan de avverkas i syfte att skapa mervärde för markägaren och sågverksindustrin. Ja, men då står vi här på den här traktens avlägg med timmerhögen på den sidan och massavedshögen på den sidan. I massavedshögen så finns det garanterat stockar som man har bedömt vara för krokiga för att kunna sågas men som egentligen skulle kunna platsa i timmerhögen. Och tvärtom finns det också stockar i timmerhögen som egentligen skulle passa bättre som massa. Genom att mäta krök direkt i skördaren innan vi apterar trädet så hoppas vi kunna skapa mer volym i timmerhögen som skapar mer långlivade produkter och mer värde för markägaren och för sågverksindustrin. Det här trädet, det är lite krokigt för att bli riktigt bra timmer. Och frågan är om det här hade varit kvar i den här skogen ända till slutavverkning om vi hade kunnat mäta krök redan i gallringen. Då hade vi antagligen valt ut de krokiga träden och gjort en massa då och sparat dem raka till att bli timmer i slutavverkningen. Laserskannen skickar ut många ljuspulser. Och för varje utsänd ljuspuls så mäter vi hur lång tid det tar innan den reflekteras tillbaka till skannen. Och på så vis så får vi många 3D-mätningar av ett träd. Och det som är fördelen med en laserskanner är att den också skickar ut ljus jämfört med en vanlig kamera. Och det gör att den fungerar även när det är helt mörkt ute. Från det här hållet så ser det här trädet helt rakt ut. Men det är här den stora fördelen med laserskannen kommer. I och med att vi har 3D-mätningar så kan vi även se att det böjer sig bort från oss. Och om jag går bort på andra sidan här, då ser jag tydligt böjen. Men maskinföraren, han sitter i sin maskin och kör och ser bara trädet från ett håll. Utmaningen med krök är att han är mycket svår att se beroende på var han är. Ett förarstöd för det kommer att öka kvaliteten för våra sågverk ordentligt. Och dessutom behöver inte vi maskinförare tänka just mycket på krök.